31-43 eller 41-37 eller 41-38? Läser kohonen. Och sen kontrollerar vi vårt svar. Så har vi A där. 74 är lika med 1,6x. Subtraherar med 12. Nu vill jag inte byta. Så ni måste tänka på det nu. Jag vill inte byta. Så adderar jag båda led med 12. Så har jag 1,6x. Dividerar med 86. Dividerar jag båda led med 1,6. 1,6. Då har jag x fritt där då. Jag kan dividera båda led med 2. Båda täljaren och nämnaren med 2. Det här är 1 nu. Så har jag 43. 43. 43. Dividera med 8. 0,8. Multiplicera det med 10. Multiplicera med 10. Vi hoppas att det blir 430 dividerat med 8. Går det? Ja, vi får se. Där vi x. 43, 40. Där vi 5. Där vi 30 där. Vad blir det? Till 30, 28. Då blir det 24, menade jag. Så blir det 4. Nej, 3. 24. Då är det 60. Då blir det nu då. Jag ska titta med min räknare. Vill ni använda direkt min räknare, det är okej också. Men jag undvek att använda min räknare, så det var 53,75. Det var rätt ändå. Ni kan prova på det. Så får ni 1,6 multiplicerat med 53,75. Får ni, hoppas jag, 86. Så tar jag med 12, det blir 74. Ska vi titta på B. B, jag är lite förkyld. Så det är därför att kanske det låter annorlunda. 750 är lika med 0,35. X är därmed 50. Så, är därmed 50, så vi måste subtrahera med 50, inte 30. 50 där. Så är det med 50. Så är det 0,35. X är därmed 700, 700. Dividerar med 0,35. Dividerar med 0,35. Så har vi x. Om jag förlängde med 100, så får jag 70 000. Dividerar med 35. Men 70 dividerar med 35 är 2. Så får jag x är lika med 2000 egentligen. Jag hoppas att ni ser det. 2000. Ska använda min räknare. Så 700. Dividerat med 0,35. Det är 2000. Okej. Okay. Ska vi titta på C. C där. Vi har x dividerat med 3. Så 3 med 10. Är lika med. Vi börjar med negativ 10, så där har vi båda led med 10. Den här är 0, så har vi x dividerat med 3 är lika med 17. Det är division, så vi måste multiplicera båda led med 3. Så den här blir 1, så har vi x fri nu då. Så 1, 51. Ska vi titta på det. D, så x dividerat med 2 är lika med 3 åttondelar. Den här division, så vi måste multiplicera med båda led med 2.
Sorry, the half year at x är lika med 6 18 dollar. Förkortar vi med 2. För x är lika med 3 fjärdedelar eller 0,75.